لله اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. Först må Allah belöna vår bror och syster som har hämtat fikan och göra dua för dem. Och så även vi allihopa inshallah när vi är klara att vi städer under stolarna. För att jag ser att många har stängt sina skrev och sånt efter när lektionen är klar inshallah. Så vi går härifrån och det här är rent som det var. Så slänger alla sopor inshallah. Vi fortsätter inshallah det här temat om hoppfullhet och tacksamhet och så optimism. Al-amal. En bror frågade mig under rasten, han sa att om jag är tacksam och nöjd. Han sa, jag känner mig sen. Jag behöver inte göra något mer eftersom jag är alhamdulillah tacksam. Antar jag det var det som han menar. Men det är inte meningen att när jag är tacksam betyder att jag har fått nog. Nej, utan hela tiden jag ska försöka förbättra mig. Och det är det inshallah som jag kommer in i de här. Och det jag nämnde den här versen Allah subhanahu wa ta'ala har sagt i Koranen. Liman sha'a minkum an yataqaddam aw yata'akhkhar. Någon av er antingen går framåt eller bakåt. Så om du tror att du har fått nog. Det betyder att du börjar gå bakåt. Så islam som vi nämnde i början, att islam vill att du ska vara nöjd och glad och lycklig och etc. Vill inte att du ska vara deppig, deprimerad och ledsen och etc. Om du ska bli kan man säga vald, eller om någon säger till dig vilken vill du ha? Vill du vara rik och har makt men du är ledsen? Eller du är fattig och du har bara det att du klarar dig men du är lycklig och nöjd? Ja, vilken vill du ha? Det andra förstås. Eftersom, vad spelar det för roll om jag har miljoner eller miljarder och jag är deppig och ledsen och sårad etc. Så ska du hela tiden försöka sträva efter att vara lycklig. Och det här lyckan, det finns i hjärtat. De här med pengar och makt, det är medel. Det förenklar livet, det är sant. Men det betyder inte att det ger dig lycka. Med? Profeten sallallahu alaihi wasallam ofta ledde sina sahaba och han själv. Han ofta låg, skrattade men deras tro var på toppen. Så vissa människor när de är deppiga och man frågar dem, vad är det som gör dig deppig? Så antingen skylla på familjen, eller skylla på arbetet, eller skylla på skulden, eller skylla på krig och sånt. Det mesta det handlar om världsliga. Är du med? Det handlar om det världsliga. Men nu vill vi komma till lite praktiska delar. Runt 10 punkter. Inshallah om vi följer det. Så då kommer vi bli lycklig. Så nästa vecka kommer du och du är glad. Du är glad och lycklig. Ja? Du kommer hemifrån. Du går till hem. Och du är lycklig och glad. Men det kräver lite tålamod. Det kräver lite strävan. Arbete. Det första är, som tips till mina bröder och systrar. När du går hem, räkna med att du bara lever idag. Någon säger, men det är pessimism. Att bara leva idag. Nej, ha det i tankarna. Att jag bara lever idag. Och imorgon, jag är i Bildals kyrkogård. Jag finns inte. Hur ska din bön vara?
Och absolut bästa. Därför profeten sallallahu alaihi wasallam sa salli salata muwadda. När du ber, räkna med din sista bön. Så att om du räknar så här, idag, jag lever bara idag. Och jag tänker bara för idag. Och jag planerar bara för idag. Jag tänker inte på vad som kommer imorgon. Och jag ska försöka de 3 salat som är kvar, bästa salat. Min moral, bästa moral. Citerar Koranen, läser lite hadither, bryr mig om min kropp, försöker vara ren, är barmhärtig mot andra, är god med mina anhöriga, beter mig väl, talar sanning, gör mycket istighfar, be Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse. Eftersom, varför? Du lever bara idag. Och du säger till dig själv, du Ahmed, du lever bara idag. Och det profeten sallallahu alaihi wasallam ofta testade sina sahaba. En gång han var i moskén, han sa, vem idag har hjälpt en fattig? Så Abu Bakr lyfte handen. Han sa, vem idag? Han sa, idag. Vem idag har besökt någon som är sjuk? Abu Bakr lyfte handen. Han sa, vem idag har besökt en begravningsplats? Så Abu Bakr lyfte handen. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han sa, den som har dessa egenskaper, han får paradis. Det som har gjort idag. Så det här är varför dessa 3 har hjälpt en fattig, bryr sig om andra, har besökt någon som är sjuk, känner sig att jag kan också bli sjuk, jag är svag. Gå på begravningsplats, tänka på döden, att jag kan dö imorgon. Så att det här, om du tänker så här, att jag lever bara idag, wallahi, då kommer du bli en balanserad person. Och så sen, den tid det du lever idag blir väldigt, väldigt värdefull för dig. Sekunden blir minut, minuten blir timme, timme blir dagar. Varför? Du planerar för idag. Eftersom många av oss lägger hela tiden, jag hämtar alla pärmar som har hänt och så tänker, har bekymmer för framtiden. Men om du koncentrerar bara på idag, så ser du att den här dagen har blivit en månad. Så det här får vi börja idag, inshallah. Okej? Vi börjar att vi tänker bara på idag. Jag ska göra allt det bästa. Sen, när det blir imorgon, om vi lever tills imorgon, inshallah. Säg inshallah. Inshallah. Så då tänker jag bara på måndag. Inte tisdag, inte onsdag, inte hela veckan. Då tänker jag på... Ja. Det är när det gäller att planera kan man säga, min dag. Det andra. Oftast när man är sysslolös, du tar fram gamla bekymmer. Om man är sysslolös. Så var aldrig sysslolös. Eller bara, jag vet inte vad jag ska göra. Och har bara tittat på tv och bara tittat på datan. Och har, kan man säga, inte några sysselsättning så han eller hon är upptagen med. Och så särskilt de som är arbetslösa. Sitter i hemmet och så bara tänker. Och det är tyvärr att det finns en hel del systrar också. Eftersom man bara tar fram gamla bekymmer och framtida bekymmer etc. Och det faktiskt är någon form av så kallade vägen till depression. Att man är sysslolös. Det andra är, eller det är fortfarande den punkten, att om du inte har något att göra, så satsa på, läs lite Koran. Lär dig lite tajwid.
Eller om du blir trött på den, träna lite kroppen. Har du gjort det, så planera ditt hem. Ändra på stilen i hemmet. Omplacera möblerna. Förnya ditt liv. Är du med? Så att titta på din bibliotek, om du har en liten bibliotek. Titta på vad du har. Lär dig ett föredrag. Lyssna på ett föredrag. Översätt en bok, etc. Så det här, du känner du att du har gjort något. Eller sitta med någon som är vis. Det kan vara en syster som är kunnig. Besök henne, prata med henne lite grann. Ibland kan det vara så att du sitter med någon. Eller sitta på ett föredrag. Det kan hända att det är bättre för dig än att du läser 2-3 böcker. Varför den här brodern eller den här systern har kämpat och läst och samlat hit och dit och ge dig sammanställningen. Ge dig zubda. Så att om du har hela tiden är sysselsatt, då känner du dig faktiskt, du kommer nå det här att jag är inte utan mening. Att jag gör något. Det är nummer 2. Nummer 3. Många av oss är rädda för framtiden. Vad som händer. Tänk om jag blir arbetslös. Tänk om jag blir sjuk. Tänk om du... Men alltså, du ska aldrig vara rädd för framtiden, eftersom du kan skapa framtiden. Du är ambitiös. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger att när du frågar Allah om paradiset, be om al-firdaus. Inte säga vad som helst, gärna lägsta. Nej, be Allah subhanahu wa ta'ala om al-firdaus. Hela tiden ambitiös. Så att det är du som skapar framtiden. Var inte rädd för det. Samtidigt att gärna för det när det gäller tro, när det gäller islam, när det gäller plikter, när det gäller tävla gärna med dina kompisar. Någon säger till dig, jag har alhamdulillah läst, eller nu kan jag hela surat al-Baqarah utan till. Jaha, okej, då får du se. Jag ska lära mig al-Baqarah och Ali Imran och Nisa. Det är bara för att tävla med dig. Om detta får ni gärna tävla. Och fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Samtidigt att du ska försöka det här även för att du är fortfarande i den här dagen, men du även kan man säga att du ökar på dig kunskap och så samtidigt förbättrar dig. Det kan hända att alltså du ska försöka att idag är alltid bättre än igår. Att du har lagt till något, du har lärt dig något nytt. Så ser du att idag, det är därför så sahaba säger att den som idag är värre än igår, då den här personen, även om det är samma, idag är det samma som igår, då har du gått lite bakåt. Men alltid, varje dag som går, så du ska försöka förbättra, lägga lite mer kunskap, kan man säga, lite mer än igår. Sedan att kom ihåg att varje problem har en lösning. Några kanske säger, nej men inte alla. Då är det pessimist. Om du ska vara optimist, du ska säga nej, det är inte bara varje problem har en lösning. Kan vara varje problem har 100 lösningar. Då är du överoptimist. Och så ska du vara. Vad är problem? Jag är för det. Du är bror eller syster. Så det här är varje upptäckt, att det här iPhone och det här var data, det var tankar. Det var ett projekt. Det var en fantasi. Profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt att den här religionen kommer i varenda hem. När var det för 1400 år sedan?
Och han var inte i USA och han var inte i Kina och han var inte... Men har det kommit till varje hem eller ej? I datan. Det är bara telefonen slår islam så... Hela islam framför dig i ditt hem. Så det här är... Alltså de saker och ting som var drömmar i verklighet. Och vissa saker som är drömmar nu kan bli verklighet i framtiden. Så du ska hela tiden... Det som jag nämnde, hela tiden du ska försöka bli bättre. Liman sha'a minkum an yataqaddam, att jag vill hela tiden imorgon bli bättre än idag. Idag är det bättre än igår. Alltså det finns ingenting hos muslim säger att det här är någonting omöjligt. När det är världsliga. Islam ger hopp. Profeten sallallahu alaihi wasallam, någon kanske säger att någon säger till dig, ja, den här personen har obotlig sjukdom, eller hur? Hör vi detta eller ej? Även läkarna säger. Även överläkarna säger. Men du som är muslim säger nej. Vår profet sallallahu alaihi wasallam har sagt, varje sjukdom har kommit ner. Allah subhanahu wa ta'ala har nedsänt dess båt. Gå och leta efter. Även cancer, även cancer. Även aids, även aids. Även diabetes, även diabetes. Hoppfull. Gå och leta efter. Forska. Så det här att den människan som är positiv, som är optimist, hela tiden försöker sträva, arbeta, jobba. Medan de andra, den som är pessimist, vad säger de? Ja, han hade tur. Han hade tur, eller hur? Lägga på turen. Han hade tur. Ja. Tur är nämnt 2 gånger i Koran. Allah subhanahu wa ta'ala har beskrivit surat Fussilat. Säger وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا. Alltså det paradiset. Att de människor hamnar dit ner, de som är tålmodiga. Och de وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍ عَظِيمٍ. Att den som är tålmodig och den som är har tur hamnar i. Så det är att ha tur. Det gäller att du har tillfälle och du använder det här tillfället. Är ni med? Du kommer att få tillfälle och du använder det här tillfället. Ibland kan det vara så att du känner dig att idag faktiskt min tro är maximal. Det händer varenda av oss. Ja, alhamdulillah, idag känner jag mig. Det är som din bröst är så stor. I den stunden passa på att göra mycket dua. Eftersom du är mycket nära Allah subhanahu wa ta'ala. Passa på den. Så det här, ibland kan du få tillfälle. Använd det här tillfället. Så det är bättre att gå sakta. Men fast gå planerat och beslutsamt. Bättre gå som sköldpadda. Fast genomtänkt. Planerat. Än att gå som rådjur och oplanerat. Det är därför det finns bland oss som planerar och tänker men inte sätter planer i verket. Och det finns som gör något fast det är oplanerat. Båda två är fashili, misslyckade. Du måste planera och sätta det i verket. Sen någon sitter på biblioteket 1 timme och tittar på vilken bok jag ska läsa. Eller? Vilken bok jag ska läsa. Och så sen blir du trött och ser att den här boken är så tjock. Den andra gammal, den tredje. Ja? Och så läser jag ingenting. Så, och det är att du ska försöka hela tiden förbättra. Det finns, som jag nämnde i fredags. Det finns 2 sätt om du ska ha högsta byggnaden. Eller förra veckan. Jag sa att det finns 2 sätt att ha högsta byggnaden. Antingen du ska kämpa och jobba hårt så att du ska få högsta byggnaden. Eller att du ska riva alla byggnader så ditt hus enda som är kvar.
Då har du högsta. Du har rivit ner alla. Så du ska hela tiden försöka den första typen. Tävla med människor. Göra sitt bästa. Att, kan man säga, det är nummer 3. Nummer 4. Att du faktiskt hela ditt mål ska vara livet efter detta. Och din tid som du använder, hur mycket av vår tid satsar vi på vår tro och vårt hjärta och vår moral? Och hur mycket tid satsar vi på magen? Och vad vi ska äta och vad vi ska dricka och vad vi ska ha. Sin semester. Och vi planerar redan nu för semester för sommar, eller hur? Var ska vi gå? Var ska vi ta med oss? Och redan nu köpa presenter. Här är till morfar, eller till farfar, här är till det. Planera, det mesta är världsliga. Men hur mycket satsar jag? Tänk om jag sover och aldrig vaknar. Hur mycket, ha? Det är faktiskt väldigt lite vi tänker på det som är hädanefter. Därför profeten sallallahu alaihi wasallam sa: Allahumma innal aisha aishul akhirah. Allah, det verkliga livet är livet hädanefter. Så det här livet, hela det här livet, är faktiskt det redskap för livet efter detta. Det är inte målet. Även någon säger, ja, vi vill ha khilafa, vi vill ha islamisk land, vi vill ha sharia, vi vill ha det och det. Det är inte målet. Det här är redskap för att du ska nå Allahs behag. Att du ska nå att Allah ska vara nöjd med dig. Det är det du vill. Att du vill ha paradis. Punkt. Därför vissa sahaba sa att ingen kan komma in i paradiset tills han känner paradiset i det här livet. Tills du känner, eftersom om hela målet är livet efter detta, så du kommer verkligen känna att du är nöjd och du är trygg och du är glad och du är lycklig och det är, eftersom du ser det här är världsliga, att det är bara passage. Det är har du sett någon bygga ett hus över en bro? Har ni sett? Nej. Bron är till att du ska passera. Bron är inte till att du ska sitta på bron och leva flera månader. Det är en bro, passage. Övergång. Det här livet är bara övergång. Sedan nästa punkt är att du ska hela tiden under din tillvaro att försöka, vad är det som jag kan närma mig till Allah subhanahu wa ta'ala. Eftersom Allah subhanahu wa ta'ala säger: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Att när du hela tiden har närmande till Allah subhanahu wa ta'ala, fruktar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ger dig utväg från hat, från hyckleri, från ondska, från själviskhet, från depression. Och jag kan säga, de mesta som kan känna det här, att jag är deppig, jag är deprimerad, jag är det och jag är det. Det kan hända att det drabbar en muslim som är troende också. Det är inte att den människan har mindre tro. Test och prövning. Men Allah subhanahu wa ta'ala också har sagt surat Taha: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Den som viker sig från Allah subhanahu wa ta'alas väg har trist liv. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Och så i domedagen kommer den här personen vara blind. Han kommer att säga: ja Allah, varför? قال ربي لما حشرتني أعمى. Varför jag är blind? قال كذلك أتتك آياتنا. Du fick våra verser. فنسيتها. Du glömde bort det. وكذلك اليوم تنسى. Idag du är betydelselös. Du vänder ryggen mot Allah subhanahu wa ta'alas verser. Så det är, kan man säga, nästa punkt.
ha inte bråttom. Det måste vara som sagt att du går stegvis framåt. Profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt det är bättre att du gör små saker fast kontinuerligt. Du ska inte göra många saker bara idag. Eller någon säger att jag ska bara läsa Koran på lördag. Nej, det är bättre att du läser en juzu på lördag eller 2 juzu. Det är bättre att läsa en sida varje dag. Det är bättre. Det är bättre. Samtidigt att du ska veta att kvalitet är bättre än kvantitet. Att du läser en sida med tadabbur, med tänkande, läser, kan man säga, läser förklaring, förstår det. Ha? Det är bättre än att du bara citerar och inte vad du har läst. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala har sagt om Bani Israel som hade många, jag har en Koran, väldigt fin Koran, jag har hängt det på väggen. Eller? Koran är inte till för att hänga det på väggen. Det är okej att du hänger, men du måste läsa, citera och arbeta enligt Koran. Annars, Allah subhanahu wa ta'ala har beskrivit mathalul ladina hummilu tawrat. De som har blivit, Allah har gett dem Taurat. De har börjat den men inte läst den. Allah beskriver det mathalum kamathalil himari yahmilu asfara. Det är som en åsna har en last över rygg. Om åsnan har last över rygg, vet vad han, eller tittar han, vad är det som är på lasten? Nej, bara bär det. Ta med sig. Men inte använder det, inte förstår något från det. Så vi vill inte vara så. Vi citerar Koranen, förstår den, följer den, etc. Och därför profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt Abu Bakr har inte tävlat med mycket salat och mycket zakat, utan det är något som sitter fast i hans hjärta. ولكن شيء وقر في قلبه. Sedan många av oss säger jag är stolt över att vara muslim, eller hur? Eller hur? Ja, alhamdulillah, jag är muslim. Men när islam ska vara stolt över dig? När ska islam vara stolt över dig? Eftersom Allah subhanahu wa ta'ala ska göra så att det här religionen sprider. Med din kraft eller med någon annan. Men du ska ha den här äran att du ska också, innan du lämnar det här livet, du har gjort något. Därför Allah subhanahu wa ta'ala säger min al-mu'minina rijalun sadaqu. Bland troende finns det sadaqu ma'ahadullah alayh, har varit sannfärdiga. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ. Vissa har lämnat och vissa väntar. وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا. Ändrar inte ståndpunkt. Nästa punkt, nummer 7. Att du har självförtroende. Du har obegränsade förmågor. Och huvudmål vi sa att du ska vara att Allah subhanahu wa ta'ala ska vara nöjd med dig. Vad människorna säger, inte säger, det är inte någonting som bekymrar dig. Samtidigt, mina bröder och systrar, var gärna med människor som är optimister. Och försök undvika människor som är pessimister. Eftersom ibland kan människan säga, vad ska du läsa? Ja, jag ska alhamdulillah läsa på universitetet och så sen läsa master och så sen läsa doktorat. Ska du göra det? Fanns det ingen annan förutom dig? Är med? Ja? Gör dig pessimist. Eller vissa människor kommer hit och säger, bror, att jag tycker att det kan vara bland shuyukh, mashayikh. Ni ska lämna det här landet. Det här landet gör att ni blir förstörda. Det här landet blir så. Så du kanske har förhoppningar. Dina hopp blir noll. Så var med dem som någon säger till dig, mashallah, här, du är bland dem och du är muslim och du är troende. Mashallah, du har profeternas ansvar. Du är du är islams ambassadör i Sverige. Ge dig hopp. Ge dig hopp. Så det här är, så undvik människor som gör dig att du är pessimist.
hela tiden var med dem som ger dig hopp. Ja? Nästa punkt, även om du har, om det finns, många av oss har problem, har bekymmer, har svårigheter. Men många av oss förstör det här problemet fast problemet är litet. Fast problemet är litet. Och vissa människor kan man säga, om du ser till grund och botten att det problemet faktiskt är väldigt, att det har varit bråk mellan man och kvinna, ser du att grund och botten är någonting väldigt bagatell. Så att vi måste, och vi människor påverkas av mycket av runt omkring oss än att vi ser på problemet själv. Till exempel, någon säger, ja, svenskarna hatar islam. Ja? Generaliserar. Är det sant? Nej. Det finns svenskar som är muslimer. Det finns, jag kan säga 70% vet ingenting om islam. Kanske 10%, 15% som är hatiska mot islam. Men du ska inte säga att svenskarna är emot islam. Här är kuffars land. Man hör det ofta, eller? Nej. Du ska vara hoppfull. Det här är Dawas land. Det här ger dig möjligheter. Öppna moské, gör dawa, öppna förening, lär dig språk, lär dig kurser etc. Det är möjligheter alltså. Så olika så att, och det beror på hur jag ser på problemet. Det är inte problemet, ibland jag och du, vi går till en läkare. Vi båda två har ryggproblem. Och läkaren ger dig en lista, säger att fyll i streck 1-10 eller 1-5. 5, du har väldigt mycket ont. Och 0, du har ingen ont alls. Eller hur? Det är som man. Om vi har samma lika mycket ont, vi går till läkaren, det kan hända att du skriver en siffra, jag skriver något annat. Det beror på hur jag ser på det här problemet. Likaså också i vårt liv, i vår tillvaro. Problemet, det beror på hur jag kan man säga ställer mig till det här problemet. Nummer 9. Största problemet och bekymmer och kan man säga deppighet. Det har eftersom vi bryr oss mycket av kroppen, skalet. Men vi bryr oss väldigt sällan om själen. Själen också behöver sin näring. Det är ibadah, dyrka, dhikr, läsa Koran. Det här också behöver sin näring. Det är det som jag ofta säger till våra gäster som kommer hit. Alhamdulillah, många som kommer. Att jag säger att om du har ett hem och du har platt-tv och du har data och du har iPhone och du har allt. Tvättmaskin, diskmaskin. Men vi har ett litet problem, vi har inte el. Så vad ska jag göra med tv? Vad ska jag göra med datorn? Vad ska jag göra med? Vad ska jag göra med allt det här om jag inte har el? Så om jag inte har det här kan man säga tro, eller gnista av tro, då vad spelar det för roll med redskap? Om jag äter och dricker och har, det gör djuret också, eller? Den äter och den dricker och den parar sig. Och den. Så det här är att ha så kallade tro, det berikar ditt liv. Det berikar ditt liv. Därför Sahaba de var fattiga, men de var lyckligaste människor på jorden. Att ibland de kom ut från moskén, de hade tårar. Någon kanske ser dem, eller du ser någon som kommer. Det här njutning eller glädje. Har ni hört om glädjetårar? Glädje. Eller av tro. Profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt att 2 typer av ögon hamnar inte i elden. En av dem har nämnt Allah och gör dhikr, fick tårar i ögonen. Den personen hamnar inte i elden. En annan bevakar islam och ser att islam är bevarad. Haras. Ubay ibn Ka'b,
Profeten sallallahu alaihi wasallam kom till honom och sa: Ja Ubay, Allah har bett mig att jag ska komma och lyssna på Koranen från dig. Så Ubay sa: Ja Rasulullah, nämnde mig? Han sa ja. Så: Ja Rasulullah, nämnde mig i mitt namn Ubay? Allah som äger himlen och jorden nämnde mig? Han sa ja. Vad gjorde Ubay? Fick tårar i ögonen. Vem är jag som Allah nämner mig? Och skickar vem till mig? Profeten sallallahu alaihi wasallam. Sedan nummer 10. Mina bröder och systrar. Allah ändrar inte vår situation tills vi ändrar oss själva. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Avsikt från de här att vi ska vara en ny människa varje dag. Att det är skillnad mellan att du säger jag vill inte vara fattig eller jag vill vara rik. Det är skillnad. Det första är pessimist, det andra är optimist. Så det här att planera sitt liv, ändra sitt liv mot ett bättre, räkna med att du lever det här. Sedan kom ihåg mina bröder och systrar att det här livet är prövningar, tester, lockelser etc. Så bli inte ledsen om du förlorar det. Att det kommer ett liv efter. Och det Allah subhanahu wa ta'ala säger: فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ. Det minsta lilla du har gjort, du får belöning eller straff för det. Att du ska hela tiden vara trygg, känna dig trygg att Allah subhanahu wa ta'ala är rättvis till 100%. Och om du letar efter, du tror att du ska vara absolut lycklig i det här livet, du kommer inte hitta. Eftersom Allah subhanahu wa ta'ala har sagt: لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ. Att det här livet är för strävan, för arbete, för jobb. Profeten sallallahu som jag nämnde för en stund sedan, profeten sallallahu alaihi wasallam, det är en som heter Tamim al-Dari, har sagt att profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt att det här religionen la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wa an-nahar. Alltså det blir dag och natt. Att det här religionen kommer wala yatruku Allahu bayta madarin wala wabar. Vilket hem som helst, även om det är från trä, även om det är från löv, att det här religionen kommer in i det här hemmet. Bi'izzi azizin aw dhilli thalil. Jag avslutar med en dua som jag vill att varje bror och syster ska på morgonen och på kvällen läsa. Om du är deppig, om du är deprimerad, om du känner dig hårdhjärtad, om du är, jag garanterar dig 100% att det går bort. Lovar ni att läsa det? Och så om ni inte känner det, så bror, jag läste det och det hjälpte inte. Kom till mig. Men om du gör det, okej, lovar vi det? Okej. Profeten sallallahu alaihi wasallam kom till honom till moskén. En som heter Abu Umama satt där i moskén. Profeten sallallahu alaihi wasallam kom till honom och sa: Ja Abu Umama, vad är det som gör dig att jag ser dig att du är deppig, deprimerad, ledsen? Han sa: Ja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han sa: det är skulder. Jag är skuldsatt. Profeten sallallahu alaihi wasallam låg i hans ansikte och sa till honom: ska jag lära dig en dua? Om du läser, så alla dina bekymmer tas bort. Och inte nog det, och din skuld tas bort. Vem som säger det? Profeten sallallahu alaihi wasallam, as-sadiq, as-duq, som وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. Han säger inte något från sig själv, utan det uppenbaras för honom. Han sa: vad är det, ja Rasulullah? Ge mig. Vill ni veta? Eller vi tar det nästa vecka? Om jag säger allt det så kommer ni inte nästa vecka. Nej, okej, vi tar det.
أفلا أعلمك كلاما إذا أنت قلته. Jag ska lära dig några ord. Om du säger det, أذهب الله عز وجل همك. Allah tar bort dina bekymmer. وقضى عنك دينك. Och din skuld, det blir bort. قال بلى يا رسول الله. Ja Rasulallah, säg till mig. Han sa varje morgon du vaknar, إذا أصبحت وإذا أمسيت, säg så här: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك, jag kommer förklara, وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Jag förklarar, sen kan vi läsa det alla tillsammans. Okej? Okay? Profeten sallallahu alaihi wasallam säger att varje morgon eller kväll innan du lägger dig, när du vaknar, du läser den här dua. När du sover, innan du sover, du drömmer väldigt fint, du drömmer att du är på semester och drömmer i paradis. Att du säger så här: Allahumma, Allah, jag söker skydd från dig att jag inte ska vara deppig och att jag inte ska vara ledsen. A'udhu bika min al-hammi wal-hazan. Och a'udhu bika, och jag söker skydd från dig att jag ska vara orklös och jag ska vara lat. Islam vill att du ska vara aktiv. وأعوذ بك من الجبن والبخل. Allah, jag söker skydd från dig att jag ska vara feg och att jag ska vara snål. وأعوذ بك, jag söker skydd från dig att jag ska vara skuldsatt. وقهر الرجال, att jag ska bli trakasserad. Vad säger Abu Umama? Han säger så här: قال ففعلت ذلك. Så jag började läsa den här dua på morgon och kväll. Vad hände? فأذهب الله عز وجل همي. Att all de här bekymmer som jag hade, munnen istället var så, blev så. Blev glad. Blev lycklig. وقضى عني ديني. Skulden borta. Det är Abu Dawud har berättat. Så jag läser, ni läser efter mig. Högt. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal-kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal-bukhl wa a'udhu bika من غلبة الدين وقهر الرجال. Det här var för morgonen, vi läser en för ikväll också. Så ni kommer hem, ni är glada. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal-kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal-bukhl وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. جزاكم الله خير. Så ni vill att ni ska vara glada, va? Ni ska inte gå härifrån. Okej. جزاكم الله خير. Har ni frågor om ämnet eller utan? Varsågod. Vad heter den bönen? Det heter dua, böneord. Den som vill kan skriva det, inshallah. Men även om man läser sådana böneord, om du har förstått meningen, du säger det på ditt språk, det går lika bra. Allah, jag söker skydd från dig. Att jag ska vara orklös, att jag ska vara deprimerad, att jag ska vara ledsen. Allah, jag söker skydd från dig. Att jag ska vara lat, orklös. Att jag ska vara skuldsatt. Och العجز وغلبة الدين, att jag ska vara sult, och قهر الرجال, att jag ska bli, kan man säga, förtryckt.
Så det här att man ska försöka, den som vill kan mejla, så kan ni inshallah mejla tillbaka. Jag kan skriva med svenska bokstäver, så kan ni kunna det inshallah. De som har spelat in kan lyssna flera gånger. Och det är båtmedel. En gång på morgonen och en gång på kvällen. Då ser du att folk ska säga till dig, arbetskamrater, vad är det med dig idag? Du är så lycklig idag. Ja? Har det hänt något? Säger ja, det har hänt något. Jag har läst en dua. Som en elev sa, kom till skolan. Kom till skolan. Så läraren sa att den som inte gör läxa, det är våra länder. Så, om den som inte gör läxa kommer få stryk. Så en elev sa, nej, du kan inte ge mig stryk. Han sa, vad är det du säger, eleven? Han sa, eftersom profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt, men salla al-fajr fi jama'a, den som gör morgonbönen i jama'a, att hela dagen han ska vara under Allahs beskydd. Så han sa, du kan inte påverka mig eftersom jag idag har jag gjort salat jama'a i moskén. Så Allah skyddar mig. Så du kan inte... Så det här är också båtmedel inshallah. Men att när du läser en dua, profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alltså gör dua och var övertygad att Allah subhanahu wa ta'ala ska ge dig det du har önskat. Mer frågor? Ni ska inte vara deppiga, vi sa. Nästa ämne till nästa vecka. Vad vill ni? Får stänga av först. Så.